Jaha. Nu är det med. Har jag kultiverat den här vallen en gång nu på lördagskvällen här. Jag har spelat in en liten film med actionkamera. Inget prat, som ni hör säger lite förkyld. Jag har varit redigt dålig i 2 dagar. Dålig röst och mycket hosta och grejer. Så att det är väl lite därför jag inte lagt upp någonting och så också. Och liksom inte åket göra mer än det nödvändiga, så att säga. Så att det... Nej, men den här kultiverar nu en gång den här vallen som vi ska ha majs på här för första gången idag. Och den har jag kultiverat nu eftersom den var så grön. Det var ju inte sprutad. Det var så illa grön, så jag har kultiverat den en gång nu så att det ska falla sönder lättare när jag plöjer. Man får inte upp alla de här stora torvorna när man harvar sen, så fyller harven. Så att det är lite därför. Och det har jag gjort med nyhållom idag här, som vi kanske såg tidigare här att det var. Kultivator på här bak. Ja, och så blir det majs på den här, sen på nästa baken för där. Och sen på andra sidan ser vi, och det ser man lite genom den rutan nu kanske där. Vi skulle haft majs på den där lilla vallen på vid här också. Men det ändrade vi. Så det blir ingen där i år. Det var så liten procent ändå, så att det var varken bra eller dåligt, så att säga. Det var varken tog eller försvann någonting, så att det... Nej, känner jag rösten är lite så här. Ska jag hem och käka pizza, tänkte jag. Skulle de hämta? Jag vet inte om de är hemma än. Jag är 7:45. Så att det... Nej, men jag har spelat in en video här som kommer nu här efter här. Så får ni som vanligt prenumerera om ni inte gör det. Gilla om ni gillar videon. Ni lär väl kanske inte gilla musiken eftersom jag inte pratar. Det brukar ju vara så. Men ni kan stänga av ljudet. Ja. Och så kommenterar ni för ni undrar någonting. Och så delar ni gärna videon på sociala medier och sånt, så sprids ju min kanal, så växer jag här, vet du. Så att det... Men vi hörs nästa gång, är det.